Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny live här på min kanal. Så, vänta. Så, okej, vi är live nu. Vi kickar det live igång nu. Kom med, får gärna vara med så. Det är helt frivilligt. Så, vi kickar liksom igång då. Ska bara göra så här. Så. Okej. Ska gå för en liten Fortnite här så ni vet. Vänta. Okej. Oh shit, vad gör jag? Shit, vad gör jag? Så jag är helt dum. Vänta, jag kommer. Jag är tillbaka. Tillbaka. Running on a track. Vänta, shit. Jag glömde en sak. Jag skulle ha med. Vänta. Okej, vi gör så här. Fel ställe nu, jag vet inte var det är. Det skulle vara här. Jag vet inte om jag gick till rätt ställe. Ja. Jag vet inte vad det är. Men det ska vara här, jag lovar. Jag ska öppna den ner. Sprayvaror. Men jag kanske inte har sprayen. Jo, har den. Jag har inte sprayen. Det ska i alla fall vara här. Jag kan kolla upp igen. Så. Okej, det ska vara där, konstigt. Den ska vara här.
Jag blind nu, eller va? Det ska ju vara. Eller? Okej. Vi får hitta liksom en annan Fortnite. Det är seriöst ingen som kollar. Ingen som kollar, så att... Får det typ en Discord så. Men det ska bara kolla upp en sak. Oh. Hallå, vi är live. Jag kan inte nu. Varför inte? Det spelar bra. Okej, hejdå. Hejdå. Han kunde inte vara med på liven. Och vår andra polare är inte online. Fan. Vi får ändra skin och sånt då. Ja, eller vi hittar... Ska vi typ hitta 61? Ja, men det ska ju vara datorfreak. Jag är helt dum, eller va? Jaha! Jag är dum. Jag är riktigt dum. Jag är sjuk i hela huvudet alltså. Den var över. Oh my god, jag är helt sjuk i huvudet alltså. Vi har 17 prenumeranter och ingen som kollar på våra lives. Seriöst 0 som kollar. Det var där.
att det var där nere. Så nu har man klarat det liksom. Det där var easy peasy. Och så har man klarat ännu en till som nu behöver vi bara en till för att låsa upp det här andra på den skinnet. Så ja, ska vi gå för, vilka ska vi gå? Jag tycker att vi ska gå för 32. 32 går vi för. Ja, så där är den. Okej, vi går för den då. Jag vet exakt vart den är. På nästa streamen går vi lite för Fortnite. Vänta, jag kommer... What in it? Jag är tillbaka. Fortniten är där. Jaha, vad? Jaha, när det ringer. Ja, men... Ja, vänta. Sen kanske sen. Jag vill inte att din brorsa ska säga något inne på streamen, du vet. Konstigt, väldigt konstigt. Ja, du fattar väl vad jag menar. Han säger det. Ska man ha den backflingen också? Jag är så dum.
Ja. Hallå? Hallå? Svara i Discord. Nej. Okej, vänta, vi måste prata en game. Men seriöst. Jag invitar dig. Jag ska muta han så att du vet. Här och stänga ner hans in game. Det kommer ju för fan vara fett. Ja. Kommer ju så. Riktigt bra game. Prata nu, kussen. Ja då. Nu hör jag det. Muta inte Jonte. Du får inte säga sådana där saker, okej? Säg inte dumma saker nu Jonte. Ni båda får inte säga dumma saker. Men om jag är off, ja då kan man gå. Jag ska skoja bara. Ja. Vi har fått Ja. 17 subscribers, att du vet. Jag vet, Jonte subscribade du också. Nyss, eller? Han har en YouTube-konto sen. Ja. Ja, det här är nice. Hey kussen, kan du säga på Don't Fill? Ja, det har jag gjort. Bra, Jonte, ready? Ja, squats där kommer gå till helvete. Jonte, du får muta mig för du och jag kan prata i Discord, Jonte. Du mejlar grejerna mot Ja, men jag menar bara han och jag. Så pratar vi in game. Några som tittar ens. Och än så länge. Ja. Med det eller? Jag kan faktiskt inte se med det här. Det där är väl inte din brorsa? Nej. Ja. Det är väl det. Jag dissar. Nice. Kom igen över det här. Och jag kommer gå för en Fortnite. Fortnite, fasiken. Jag orkar inte med dem. En säsong suger. Man skriver i chatten, säsong 9 är bäst eller någonting. Jag hatar skinsen som är ute. Vi går för ett high kill game, grabbar. High kill game. Ofta där brukar hända mig. Nej. Och så kör drip där. Nice. Det är säsong 5. Ja. Sätt item. Där. Ja. Drar Ska vi... vi landa där borta? Eller ska vi dra på Polar Peak? Ni kan dra dit. Jag kommer gå för en Fortnite. Vad gör ens Fortbite? Nej, det är challenge-grej. Men vi landar shift. Det landar jag och han. Okej. Vi drar för ett high kill game, grabbar. Va? Vad händer? Vad händer? Vad händer? Jag glider i all evighet. Oh my god, djur. Oh my god. What? Mitt djur flyger i luften. Ska det vara så eller? Jonte, Ja. det är många personer här, men jag har en blå tack. Det gör ingenting. FPS-droppet. Au. Skär FPS-droppet. Skär. Hjärtat. Det händer så varje gång. Fick en. Är det en solo eller? Ta hans vapen. Jag förlorar ingen HP. Nej, jag tror det. Det är bra. Följ efter det. I'm running for the weapon. Kom upp här. Upp här.
Alltså, nej. 2 kills än så länge. Det var fan bra. 3. Hade fått fler. Au. Hade ingen takammo. Jag fick 0. Använd pistol! Hade ingen. Ja, det var det. Jag hade ingen. Vi landade just. Använd pickaxen. Det brukar aldrig De hade en shotgun. Nej, de är 2. de där pickaxen. Hade ingen material. Det är sjukt som framförallt. Nej, jag var i fight med 2 innan. Kussan, respekterar dig. Ser. Det kanske man ska säga. Och kör du på för konton? Ja, nu kör vi dator. Vet du, streamar han också? Vem? Du. Nej. Ta driftboarden. Inte så att jag satt och streamade i 2 dagar. Nej. Det är den där buggen som händer mig hela tiden. De åker fett långsamt. Och in shift. Du vet när man boostar med. Shift. Okej, då vet jag om kontroll kanske. Det är med och driftboard jag är kung. Just nu så ska jag akta. Du, kussen är fan bra. Jag vill också spöra på. Drickslurpen ändå. Nej. På dem i alla fall. Det kommer komma airstrike i Fortnite. Jag vet. Ja då. Det kommer komma airstrikes. Man slänger ut en grej och så kommer det... Så kommer det bomber från himlen. Och spränger Ja. det. Airstrike fattar man väl att det kommer från himlen. Då kör vi igen. Du landar Jag på måste samma... byta skin för ett skin, det känns inte bra. Alltså det känns inte bra att köra med den här skinnen. Alltså jag har kört med den här skinnen kanske hela tiden. Jag vet inte. Vad fan ska jag köra för något? Jag fick en dans. Fick Ja, det där? Jaha, jag menar den här. Du spräckte dem. Så här. Måns pickaxe kör jag. Jag hatar de här rifle eller så här double pickaxarna. Okej, vart ska vi landa nu då? På med skin. Nej, alltså inte. Där knivhugger då. No. Fan är det? Den där? Där knivhugger då. Stora? Eller lilla? Det är bakom dig. Den här är knivhugger. Eller den här. Det är min babe som visade så jag var förväntad. Ja, det här var den bästa skärmen i hela huset. Förutom den där. Det här. Den här skärmen är 240 Hz. Det är för att jag kan... Om du och jag skulle kolla på en person här. Om det hade varit tv-skärmar. Så ser vi det här som vi ser framför oss nu. Längst där borta. Och jag hade kollat längst där borta och sett en gubbe som står så här. Och sniper. Jag hade liksom sett sniper och hans händer och huvudet där. Jag hade sett hela hand plus bakom honom. Och jag hade sett exakt hela gubben. Deras ljus. Tillbaka grabbar. Okej. Vart drar vi? Kussen. Jag kommer dra sen. Jag har inte ens kommit in den. Vi drar på Pura jämte då. Är ni i bussen? Nej. De tog bort det där bästa stället Var det inte... Eller var Nej, det nej. för att vi De tog bort det bästa stället. Eller de Nej. ändrade till miljonhoran.
Alltså jag är rätt noskin, jag har inget Gör hår. fan dansa på honom. Jonte, vi droppar väl fruar. Du borde hoppa Håller det fucking jättelångt. hög. Vad fan har hänt med pressure plant? Vi droppar pressure. Vi droppar pressure, Jonte. Ja, det finns inte så mycket loot där borta. Nej, det kan jag förstå. Pressure plan. FPS-droppe när allting laddar in. Det här är Shrek som kommer komma ut därifrån. Helvete, här landar inte jag. Vad kommer komma ut därifrån? Där. En raket. Ja, de var visst smartare än dig. Eller så fick de där en kista. Plus ett vapen bakom. Så du fick en Seriöst, alltså jag kan inte göra det här. Så jag har 12 Jag fick inte ens Det en blev jävla ju kyssa döda. förut. Ja, 6 personer. För man behöver minst. Du ser om det är lite. Jag har skjutit igenom väggen. Men varför måste det lagga så fort jag gör någonting? Default mot default. Du vann över default. Det är en bakom dig. Du har ingen möts. Finisha! Skjut med sniper! Upp med sniper. Abbas! På finishen! Sista också med finishen! What the fuck? Det är hela släkten! Det är fortfarande! Jag har fan default-släkten på mig! Jag har fan default-släkten på mig! Bilsläkten på mig, ja. Jag har fan default-armé! Är det en default-armé? Första du. person framför dig. Du dödade han. Om han skulle teabagga då skulle jag... Du finishar han med. Jag går in här istället. Varför gör han det? Det kommer en default framför dig. Sen kommer en till default och slår den default. Då mockar du en default. Det kommer en default. Alltså det var default. Gud! Det var default. Jonte, det är ungefär 40 defaults där inne. Jag förstår. Det var de som fick mig. Defaults. Au! Snälla! Kan folk sluta göra sådana där jävla band? Han var dödad av en bondjävel. Ja, bondjäveln! Jag ska döda dig, bonde. Men ändå, hur är det inte att det är alltså 40 defaults kommer... Hörni killar, det finns ingen zipline. Jag har massor att komma över dit. Vi kan inte hjälpa dig, så tyst. Tyst nu då. Kolla om du blir nedskjuten. Ost där. Jag inte har du en AR. AR. Kan du skjuta ner dem? Jag är död. Jag skojar bara. Varför? Du fattar väl själv att du inte kan gå i en sån här glipa rätt upp. Lukas, ska du inte göra din jävla max? BRB. Min dator är på. Hur länge kör du rakt då? Jag dog hela tiden när jag försökte hänga dem. Så att jag bytte ställe, sen dog jag igen och sen bytte jag ställe. Jag gillar faktiskt inte det där skrina. Nej, fan. Jag tänkte Hashtag skägget stör. Alltså bara för att jag kunde orka vad det var. Så bara, jag orkar inte heller. Jaha, vissa Fortnite måste man ha vissa skins till. Ibland får man bara ta dem med vilket skin och vilken backbone och vilken pickaxe som helst. Ibland är det pickaxe man måste ha, ibland är det backbone, ibland... Det här var lite roligt. Det var så i ett spel. Då fanns det tiers också. Då var det precis första dagen, första typ som Fortnite. Då var det liksom, man var tvungen att tier 100 skin bara dags att köpa upp sig. Liksom det var fett lätt att få pengar i det här spelet. Jag hade liksom 100 000. Det gör challenge så åt mig så rejält. Jag hatar de där pickaxerna. Jag tror nog att de alltså sådär. Kolla här. De pickaxe så och
Så. Och så med den här gör så här. Men det känns så jädra äckligt. Snap ska jag titta nu. Men du vet de här drifts är fett coola. Ja. Det finns en drift pickaxes. Ja, hej då vet du Polar. Jag gillade faktiskt aldrig Polar Peak. Inte jag heller så mycket. Jag åker skidor. Launchpad som du kan åka med. Höger. Ja, där. Jag såg det. Det är vansinnigt när jag sitter och kör Fortnite. Då ser man hela skiten överallt. Men man orkar inte gå åt hållet. Långt ifrån cirkeln är den. Inte så långt. Jag tror att det räcker med launchpad där uppe. Uppifrån. Jag kan ju ta den här. Det är inget som har lootat här. Wow, damn. Där är OP från de 3 stycken jag tar. Den nya är OP också. Du borde sticka. Kör det där. Annars kista, chag, nej. Big shield. Så tar din launchpad. Launchpad för att du kommer lite längre in. Ja, nu är det inne i cirkeln. Och är du ens på väg? Eller vad är det nytt? Jag är blind. Halvt. Ja, den är där. Kolla den gick. Den gick så. Ja. Pers kvar. 30. Ja. Det jag brukar... Jag dog av en, vad heter den igen, en farmare. Jag dog av en farmare. Sitter man liksom här bara. Ja, tjejen. Och liksom sitter man här bara. Det här, är ni ett skådar? Jag har gjort min macka El Chiso. Jag har gjort El Chiso-macka, Jonte. Nice. Vad fan är det för fel på? Birga. Sorry, vad fan har jag gjort fel på? Den hade 12 ostbitar och 3 skinkor. Oh my god! Lever kusten fortfarande? Jag blir jagad! Jag tror att du ska vara död i det här laget. Kolla, jag blir jagad av 3 pek. Ja, ni kommer sitta så där hela tiden så jag får åka fram och tillbaka. Vänd om nu. Nej. Men allt sitter uppe på. Okej, du kanske inte skulle vara.
någon tjej. De har inte dragit. Du, åk in någonstans. Stopp bak, är det fel på de här? Här är jävla vägarna. Det verkar som att vi har blivit väldigt bra vänner du och Krossa nu. Ja. Nej. Medan jag var borta. Nu, nej. Fuck that man. Åh nej, min Fortnite frös! Mitt Fortnite har frusit och tappat! Det ser jag. Mitt Fortnite har frusit! Har jag dött än? Nej. Jag kommer dö, eller? Japp. Håller jag på att röra på mig nu? Nej. Så jag Du bara kommer dö av ställer stormen. sikten. Japp. Ja. Kan du trycka på några knappar? Fuck. Min Fortnite kraschade. Sorry, min Fortnite kraschade. Jaha. Jag kommer gifta dig i säng. Vänta på mig, jag är på väg in. Okej. Jag ska bara komma ut från loading-screenen först. Jag går bara tillbaka till lobbyn nu. Oj, jag gick upp. Ja, vänta på mig, min Fortnite kraschade. Jag kom till 22. Till 22. Jag är en till från Jonsi. Nu fick jag field flyer. Den är ju Vänta, fett. säg inte att jag måste ta om den där Fortniten. Fan också. Jag hatar mitt liv. Frukost. Tråkigt. Det är fan så jävla smart. En köttbulle. Har jag någon sån OG glider? Ja. Det är fan gott, så smakar fan gott. Alltså inte när de är... Cheese. Bulle. Jag kom upp på tier 100 förra Battlepasset. Detta är Battlepass. Hellna att jag kom upp. Jag vill inte gå på det här. Nej. Jag är bara 22. 28 dagar kvar. Ska vi köra creative eller något? Nej, inte creative. Vi kör fortfarande samma. Samma server. Jag tänkte propant, så jag som hade hittat Ja, vänta. Kör på samma server. Nu. hitta en propant-bana, men ja. Långt det tar för det att starta ditt Fortnite. Jag är redan inne, men alltså jag håller på att stänga ner lite appar. Det är först inte bortrut. Så väljer jag mat. Hej då! Okej. Då kör vi. Alla man blir ready. Hur ska jag kunna äta en cheese och den är så jävla varm? Vänta, morsan kommer in. Jag ska bara se vad det är 43. Inte ett ord nu ska bli 40. Vad fan är den? Jag väntar lite. Starta väl lokalt. Ska vi höja någonting? Nej. Extra. Jag är ändå level 30-40. Jag har öppnat sådana lådor överallt. Operation, här kommer jag. Handla. Ja. Nu. Japp. Okej. Hejdå. Nu blir det här lite jobbigt. Och pop. Varför kickar du? Han skulle handla. Jaha. Nu kör du. Åh. Vad äter du för något? Min hemmagjorda el cheese. Jag håller den åt flera håll. Vill macka med smält ost och skinka. Åh, den! Åh, fan, det är skitgott, jag lovar.
Jag Ja, jag äter äter dem. gång till frukost typ. Det är fett gott, eller? Det är min middag. Jaha, är det? Men det finns ju ett bröd till. Jag kanske har en till en cheese imorgon. Man vet aldrig. Fast man blir fan väldigt lätt av dem. Jaha du, jag vaknar, jag tar så Vet du vad jag ska göra imorgon? det som är lite synd nu är att min ost är Helt flashy. och så vet du det. Jag Och så vet du Det här är mina det. grejer liksom. Och så är typ vet du, mackan lite kladdig ibland. Det är extra. Eller? Och, ja, min macka är rätt så flottig, men jag menar man ska också ha lite skinka i dem. Hallå, ät inte svampar. Varför inte? Vissa svampar som man har. Nej, visste inte det. Och vissa svampar ger dig sköld. I vatten. Jag kan simma i vatten. Vilka Nej. surrar du på alla? Jag vet inte. Men det här är gas. Man vill hitta lila stenar som gas. De vill du inte leka med. De är inte så farliga som för du. De är farliga. Du väntar på gasen kommer ut. Men gör ju. Inte. Ja, Ett stort hål.